Det är toalettvatten! Vad var det? Polisen kommer! Hallå! Hjälp mig snälla! I dagens YouTube-video ska jag ge mig på en av de svåraste utmaningarna som jag någonsin har gjort på min YouTube-kanal. Jag ska nämligen utmana mig själv att spendera 24 timmar i min pool. Detta kommer verkligen bli en sjuk utmaning, men den stora frågan är vad som kommer hända med min kropp. Kommer jag förfrysa något eller kommer jag ens att överleva denna challenge? För vi har faktiskt ett stort problem. De senaste dagarna har det nämligen varit oväder och regnat varenda dag. På nätterna så har temperaturen också sjunkit ner till 7-8 grader. Och om det har varit så kallt i luften, kan ni fatta hur kallt det då har blivit i poolen? Vi ska självklart gå ut och se exakt hur varmt, eller snarare hur kallt det är i poolen. Men först måste jag gå och byta om. För jag har nämligen fixat en vattendräkt! En poltös! Varför inte gå ner direkt? Varför ska du byta om? Jag kan putta i dig de där kläderna. Va? Putta mig? Nej, du gör inte som du gjorde i förra videon. Och dessutom så har jag jeans på mig. Alltså, är du galen? Vänta här så att jag kan få gå och byta om. Few moments later. Alltså, lova att inte skratta. Haha, vad rolig det ser ut! Men mamma, lägg av med min vattendräkt! Men för att jag ska överleva denna challenge måste jag självklart ha med mig några viktiga saker så att jag kan överleva 24 timmar i poolen. Det absolut viktigaste, en flaska vatten! Men Pontus, räcker det inte med allt vatten som är i poolen? Men mamma, det går ju inte att dricka, det är ju massor med klor och kemikalier i vattnet, du måste kunna dricka. Jaha, tänkte inte på det. Det andra som självklart är lika viktigt är min mobil och laddare. Det är faktiskt allt som jag behöver. Ja just det, jag måste ju ha något att äta också. Annars så kommer jag nog kanske inte klara detta. Mamma, hämta någonting att äta. Pontus, jag har faktiskt redan tänkt på det. Du ska få välja mellan två olika saker som du får med dig ut i poolen. Va? Två olika saker bara? Jag behöver väl äta mer än två olika saker på de timmarna? Det ena är en påse chips. Och det andra är en mystery box. Vänta, stopp. Vad är det ens för alternativ du ger mig? En liten påse chips eller en mystery box? Men vänta, är det ens något att äta i mystery boxen? Är det något att äta i den? Ja, självklart. Oh. Pontus, det är detta du har att välja på. Det ska inte bli enkelt. Jag garanterar ju att jag får chips om jag väljer chips. Men samtidigt så kanske det är mer mat i den stora lådan. Det borde ju vara. Jag väljer mystery boxen. Det blir också lite kul att se vad det är i den. Så jag väljer mystery boxen. Här, ge hit mystery boxen nu. Tack. Det ska bli kul att se vad det här är. Än så länge är jag inte hungrig. Men nu har det blivit dags att gå ner till poolområdet. Okej, jag står här nu framför poolen och vi ska se hur kallt det är i vattnet. 13 grader! Kolla! Åh nej, 13 grader! Alltså, hur ska det här gå? Men eftersom att det här är en challenge-video så har jag självklart en challenge till er! Ni som tittar på den här videon och som inte redan har prenumererat på min kanal, nu ska ni leta reda på prenumerationsknappen och klicka på den på bara 5 sekunder! Kommer ni klara det? Det tar vi reda på nu! 5, 4, 3, 2, 1! Tiden är slut! Wow! Kan du prenumerera om du klarade challengen? Skriv i så fall en kommentar att du klarade. Det ska bli kul att läsa era kommentarer sen. Men nu tycker jag att vi tar första stegen in i poolen. Okej, då kör vi. Guys, det är iskallt! Ni som tittar nu, lämna en like så att jag klarar den här challengen. Oh my god. Jag tror att dräkten skulle hjälpa, men den hjälper ju ingenting. Okej, guys, klockan är nu
10 och vi börjar den här challengen officiellt nu. Nu kör vi igång. Okej, det har nu gått 10 minuter på den här challengen och jag har bara gått omkring här i poolen. Men jag har redan tröttnat på att göra den här. Alltså vad i hela friden. Om det ändå hade varit sol och varmt i vattnet, då hade det ändå varit skönt. Det här är inte kul alltså. Men jag ska ändå utmana mig själv till att göra det här, då ingen annan svensk youtuber har klarat av det här. Jag tänkte nu ta och doppa mig på riktigt. 3 2 1 Fast vänta nu här, om jag går upp, då har inte jag klarat challengen. Nej, jag går igen, jag går tillbaks igen. Alltså jag ska klara det här. Jag får väl vila lite här då. Okej, solen tittade precis fram och jag har varit nu officiellt i den här poolen i lite mer än en timme. Och jag trodde faktiskt inte att det skulle vara så här jobbigt som det faktiskt var. Oh my god, jag kom precis på en sak. Jag har inte tänkt på hur jag ska göra. Ja, ni vet det där som man måste göra varje dag. Alltså, jag vill inte göra det här i poolen. Alltså, då måste jag typ byta vatten om ni fattar vad jag menar. Men jag hoppas inte att jag behöver göra nummer 2 i alla fall. Bajsa. Åh, varför tänkte jag inte på det här innan? Vi får se hur det här kommer gå. Okej, guys, nu ska jag njuta av 13 gradigt kallt vatten. Ja, men när man är i en pool då måste man ju simma, tänker jag så. Ja, kul. Det var inte skönt alls. Temperaturen har sjunkit nu med 1 grad. Alltså vad är det här? Pontus har nu varit i 3 timmar och vi ska se hur det går för honom. Kom. Hej Pontus. Hej mamma. Hur är det? Vad tror du? Det är iskallt. Ska du inte komma in i värmen lite och se på en nice film? Mamma, sluta nu. Har jag varit här i 5 timmar, då kan jag lika gärna fortsätta med den här dumma challengen alltså. 5 timmar? Du har bara varit i 3. Nej, kolla. Hur kan klockan bara vara 1? Nej, alltså jag ger upp nu. Jag klarar inte den här challengen, alltså jag ger upp. Så fort jag tar det sista steget ovanför vattenytan så avslutas den här challengen. 3 2 1 Pontus, sluta! Vadå sluta? Jag klarar inte det här. Pontus, ingenting är omöjligt. Pontus, sa inte du att du ville utmana dig själv? Du måste tro på dig själv och kämpa. Jo, fast detta är omöjligt. Ingenting är omöjligt. Jag vill vara snäll mot dig. Om du klarar utmaningen så får du 10 000 kronor. Va? Är du seriös? Ja. Okej, alltså jag går in i vattnet igen. Nu blir det en utmaning på riktigt. Alltså det här är fett långtråkigt. Alltså klockan är nu 15:19. På något konstigt sätt så börjar jag typ vänja mig vid att inte ha något att göra. I och för sig så har jag ju stått här vid poolkanten och kollat på mina gamla YouTube-videor. Men jag menar, vad ska man göra liksom? Det här är det enda jag har gjort. På något sätt så känns det faktiskt som att jag kanske kan greja det. Jag börjar dock tappa känslan i mina fötter, alltså det är inte nice. Aj, aj, aj. Och vänta, hur ska jag kunna sova sen? Alltså jag kan inte bara lägga mig här. Ja, det kanske inte blir någon sömn i natt, guys, alltså. Ja, vi får se. Så länge jag klarar challengen så då är jag nöjd. Åh, få panik!
Guys, jag vet inte vad jag tänkte på när jag sa det där om pengarna. Alltså 10 000 kronor är ju jättemycket pengar. Han får inte klara challengen. Han har knappt någon mat. Men han verkar inte vara hungrig alls idag. Jag får säga, åt han ju 3 ägg idag till frukost. Och det kanske är därför. Men jag har en idé hur jag ska försöka få ut honom. Och det här blir inte roligt. För Pontus alltså. Som ni ser här så sitter jag nu på Pontus toalett. Och jag tänkte att jag skulle få en äcklig överraskning. Jag tänkte nämligen samla ihop toalettvatten i den här skålen. Och det ska han få över sig sen. Men Karina, det är ju jättetaskigt. Jag vet. Han ska få igen för allt taskigt han har gjort mot mig. Nej, Patrik, det luktar kiss här. Han har inte spolat. Okej, sådär, då går vi ner. Okej, jag kom på den briljanta idén att istället för att hälla vattnet över honom så suger jag upp det i denna vattensprutsak. Det här toalettvattnet luktar inte gott. Nu ska han få. Okej, guys, ytterligare 30 minuter har gått. Och kan vi sen klara det här? Jag har faktiskt ingen aning. Det känns ändå lite bättre i kroppen nu när man har vant sig vid det här. Pontus! Gapa! Nej! Mamma! Det räcker med vatten nu! Vänta! Varför smakar det här vattnet kiss? Ja, det är toalettvatten. Toalettvatten! Fy! Hur kan du göra så här mot mig? Ge mig kameran nu så att jag kan få långa på riktigt. Men vänta, det är ju bara 2%. Här mamma, ta kameran igen. Gå in och ladda den här nu så jag kan fortsätta. 2000 years later. Pontus, nu har kameran laddat klart. Äntligen! Alltså jag har väntat i typ 2 timmar på den här jävla kameran. I och för sig så har jag inte haft något att filma. För jag har bara typ gått runt där och försökt bli varm och det har varit iskallt. Mamma, varför dröjde du så länge? Ja, men det tog ju tid att ladda kameran och sen åt jag lite god mat. Nej, tyst! Det där vill jag inte höra. Snälla, prata inte om mat. I och för sig så har jag min mystery box. Jag vet inte vad det är i den. Men jag ska ändå vänta lite med att äta den. Så att jag i alla fall har någon kvällsmat. Så att jag klarar kvällen. Ja, jag ska simma lite nu här. Sätta det här. Wow, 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 wow. Du är så kallt. Okej, klockan. Och det är riktigt, riktigt kallt. Men jag ska greja där. Alltså jag känner att om man står typ och lutar sig mot den här relingen, då går det faktiskt lättare. Så jag ska ställa mig där borta igen och luta mig. Alltså jag försöker få mina fötter att bli varma, men de vill inte bli varma alltså. Ej, jag kan få en bra idé. Jag sätter ena foten så här, då blir den ju lite varm. Jag tar nästa. Jag är fortfarande i poolen ju, eller hur? Jag är ju i poolen. Okej, jag uppdaterar om det händer någonting mer. Vi ses sen. Jag kan simma! Okej, uppdatering. Klockan är nu snart 9 på kvällen. Och det innebär att jag har varit i det här vattnet i snart 12 timmar. Åh gud, alltså det här är så sjukt.
sjukt jobbigt. Och helt ärligt, alltså trodde jag inte att jag skulle klara ett halvt dygn i den här poolen. Men något av det värsta är att man blir så fett trött i benen. Alltså grejen är, jag får ju typ stå hela tiden, för man vill ju inte ner i vattnet. Man kan ju inte bara lägga sig ner och bara alala. Det är så kallt. Och det flugor överallt också. Och även om jag faktiskt vill sova, så fattar jag inte hur det ska gå till. För ja, jag kommer ju inte sova i det här kalla vattnet i alla fall, det kan jag ju säga. Jag får väl stå och sov. Åh, jag kom på det. Jag vet, säg hej till en gammal vän. Hej pappa, hämtar du min gummibåt? Och en filt också. Jag hoppas han hörde det där. Gummibåt. Ja, det är klart det kan vara. Då är jag ju fortfarande i poolen. Så nice att jag inte tänkte på det innan. Här kommer båten. Ja! Oh my god, ge mig. Okej, jag befinner mig nu i gummibåten. Men, ja. Ja, jag tänkte inte på kläderna i och för sig, för de här är dyngsura. Alltså, de är så kalla. Och problemet är att såna här dräkter går inte att ta av sig när man är blöt. Eller det går kanske, men det är supersvårt i båten. Och vad ska jag ta på mig för någonting? Jag kan inte ligga här naken precis. Kanske grannarna ser mig. Så vi får hoppas att den här dräkten torkar på något sätt. Men guys, testa inte det här hemma. För det här kan vara riktigt farligt, speciellt nu när jag är kall. Här nere, om ni fattar. Och då kan jag råka förfrysa. Så testa inte det här, för det här är livsfarligt. Men jag är en galen YouTuber och jag vill se om jag faktiskt klarar av den här utmaningen. Jag menar, jag har ju klarat en hel dag i vattnet. Så nu ska vi klara en hel natt i poolen i den här gummibåten. Oh, jag är faktiskt lite nervös dock. Ja, jag håller dig uppdaterade vad som händer. Och jag börjar bli lite sugen på att öppna den här mysteryboxen snart. Alltså, jag är hungrig. Ja, får vi vänta typ en halvtimme till, sen kör jag alltså. Vi ses om en halvtimme. Peace. Okej, uppdatering från båten. Klockan slog precis 10 på kvällen. Jag tänker att det har blivit dags att öppna mysteryboxen. Och det är fluga överallt. Stickflugor, stick. Okej, man har dock typ inte känt hungern för att man varit i det här kalla vattnet. Nu ska jag hugga in på vad som än är den här. Jag hoppas det inte är något äckligt. Håll tummarna nu för mig att det är något gott. Okej, då kör vi. Kom igen nu, snälla man. Vad i hela... Vad är... 2 stycken vindruvor! Är det här allt jag får äta på 24 timmar? Jag blir så arg! Jag skulle ju tagit chipsen istället, det hade varit mycket godare än där. Ja, det här är nyttigt i alla fall så... Ja, vi hugger in. Och det minsta nu var rätt så god. Mm. 2 stycken vindruvor. Ja, det där blev jag ju verkligen mätt på. Inte. Pontus! Pappa! Hur går det? Ja, alltså det går väl så där. Jag har typ ingen mat, men vad vill du? Jag hittade en chipspåse, vill du ha den? Är du seriös? Ja visst, du kan få den. Vänta, det vill jag inte, vill ha chips. Kasta den till mig! Jag ska testa. 1, 2, 3. Åh nej, nej! Åh, jag tar den! Ja! Tack pappa! Trevlig kväll! Hejdå! Yes! Jag fick också en påse chips! Där blev min mamma ägd alltså! Boom! Så nu fick jag både 2 vindruvor och påse chips! Jag ska hugga in på det här nu! De klarar sig på vattnet! Okej. Okay. Nu ska jag njuta mina chips här, vi ses! Oh my god! Dumma fluga! Oh ja, påsen är slut, men det där var i alla fall riktigt gott. Okej, guys, solen håller nu på att gå ner och det börjar bli kallare och kallare i luften. Men jag ligger i alla fall här i båten.
Varför är det vatten i båten? Åh nej! Det var ju den här båten som jag hade ute på sjön och den börjar ju läcka! Båten läcker! Nej! Vänta! Få inte panik! Jag måste bort! Eller, det är jätteblött där! Åh, det kom in vatten! Åh, det är blött där inne! Det var jätteblött inne på kanten! Åh, jag vet, jag fick en idé. Ta chipspåsen och så täcker vi hålet. Om det inte funkar att täcka hålet så kommer jag kanske sjunka till botten och när jag sover och då kommer jag drunkna. Okej, jag måste fixa det här nu. Tryck in den. Jag känner. Åh, gud. Oh my god. Okej, vi får hoppas att påsen hjälper. Åh, varför gör jag den här dumma challengen? Okej, kort uppdatering. Chipspåsen verkade klara läckan och som tur var så upptäckte jag den tidigt. Klockan är nu i alla fall 9:20. Grejen, jag försöker värma mig med filter, men kläderna är lika blöta som de varit. Hela den här dagen. Jag ska försöka att röra lite på tårna, för jag känner att det är det värsta. Tårna är faktiskt det värsta. De är så sjukt kalla. Försöka göra någon gympa här eller något i båten och försöka få mina fötter och hela min kropp varm. Jag vet inte ens om jag orkar filma, men händer det någonting så uppdaterar jag. Okej, nu börjar det bli mörkt på riktigt. Pappa, hämtar du lampa? Okej, klockan är nu strax efter 11. Och vi har fått ut en lampa här så att ni kan se mig. Och så att jag kan se mig själv, alltså, för på riktigt guys, det här är riktigt, riktigt läskigt. Jag hade inte velat vara här utan någon belysning. Vad var det? Jag trodde jag hörde någon. Alltså det här är på riktigt något av det läskigaste jag har gjort. Och dessutom så är jag hur kall som helst. Alltså grejen är, det var kallt redan innan, men nu har temperaturen sjunkit ännu mer. Alltså kolla hur kallt det är. Alltså kolla, det är bara 9 grader ute. Ja, som tur är så verkar båten ha slutat läcka. Så om jag har tur så slipper jag hamna på poolens botten den här natten. Jag vill inte vakna upp i det här vattnet, alltså. Okej, kort uppdatering. Klockan har precis passerat 12. Och det innebär alltså att jag har varit i den här poolen i 12 timmar. Alltså kan ni fatta, 12 timmar. Fast i och för sig, det innebär ju att det är 12 timmar kvar. Jag känner mig faktiskt lite trött, men ja, jag ska försöka vara vaken, för jag, alltså, jag vet inte om jag ens vill sova här, alltså. Ja, jag ska försöka hålla mig vaken. Gör inte det här hemma, det här är bara dumt, alltså. Det här är riktigt dumt. Okej, guys, klockan är nu. Vänta, vi ska ta fram klockan. 00:53. Och jag har spenderat den senaste timmen med att kolla igenom min Instagram. Alltså jag blir så fett glad av alla fina kommentarer ni skriver, alltså. Och det hjälper mig faktiskt med den här videon, ska jag faktiskt säga. Och just det, om ni inte redan följer min Instagram, gör det nu. För ni som tittar har chansen att få vara med i en sjuk video i det. Om ni följer min Instagram. Alltså mina Instagram-följare kommer få vara med på den här videoidén. Så om ni inte följer mig så heter jag Pontus Rasmusson. In och följ min Instagram, guys. Så kommer ni kunna få vara med i den här videon. Alltså mina händer är stelfrusna, alltså. Jag vill bara typ sova nu, men samtidigt så vill jag inte det. Eller jag vågar inte, alltså. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag får fortsätta kolla Instagram. Vi hörs snart igen. Hjälp mig! Åh, spindel! Alltså fy, det här är läskigt, alltså. Kort uppdatering. Klockan är nu, jag vet inte ens om ni ser, 01:57. Och
Jag börjar bli riktigt trött nu, alltså jag orkar typ inte med det här snart alltså. Alltså jag funderar så himla starkt på att bara gå upp i båten, ta en varm dusch, gå in i huset och lägga mig in i sängen. Fast samtidigt så förlorar jag ju hela challengen om jag gör det. Så jag tror jag stannar. Jag tror jag ska... Vad var det där? Hallå? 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 Åh nej! Jag tror... Det lät som det var någon här ute. Klockan slog precis 2:30 på natten. Och jag börjar bli riktigt, riktigt trött. Så jag funderar faktiskt på om jag ska försöka sova lite. Och alltså jag fryser som in i. Jag vet inte om man kan se det här, men jag skakar alltså. Håll era tummar att jag överlever den här natten. För det här var... inte något roligt experiment eller challenge eller någonting alltså. Jag hoppas i alla fall att ni gillar den här videon. Om ni gör det, lämna en like på den och visa ett stöd till mig så är ni bäst. Åh gud. Jag ska i alla fall försöka sova lite nu. Okej, jag ska försöka sova lite nu och om jag vaknar så kommer jag uppdatera er om vad som händer. Jag ska ligga under filten så jag slipper se någonting. Hej då. Titta, där ligger han och sover, kila stackaren. The next day. God morgon alla. Jag har sovit så himla gott i min säng och haft det så varmt och skönt. Och jag tänker att nu går vi upp och väcker Pontus. För han kan ju omöjligt ha varit kvar i båten hela natten. Och dessutom regnade. Kom med. God morgon Pontus. Han är inte här! Sängen är tom! Han är fortfarande i! Jag kommer förlora mina pengar! Patrik, vad är klockan? Klockan är 9. Men då kan vi fortfarande stoppa honom! Jag kom på ett riktigt bra sätt att väcka honom. Med den här! Pontus, vakna! Det regnar! Vänta, det är ljus! Har jag klarat challengen? Nej, Pontus, klockan är bara 9. Men jag tänker att du ska hoppa in nu när det är ljus. Men jag är torkad. Nej, vadå? Jag kan väl sitta i båten. Om det bara är en timme kvar, då kan jag väl lägga mig här igen. Nej, du sov inte nu. Ja, men... En timme av den här dumma challengen. Okej då, måste jag. Ja. Jag är ändå blöt i det här regnet. 1, 2 och 3. Kallt. Hej, iskallt. Guys, klockan verkar vara 9 och jag har en timme kvar i den här challengen. Jag ska greja här. Okej, kom igen nu. Okej, tiden börjar närma sig nu sitt slut. Och jag kan inte fatta att jag överlevde hela natten där i båten. Alltså jag sov 1, 2, 3, åtminstone 6 timmar i alla fall, vilket är helt sjukt att jag klarade det utan att vakna. Så jäkla gött. Men jag vill ju bara att klockan ska slå 10 så att jag kan få lämna den här dumma poolen. Alltså det här är den bästa challengen som jag någonsin har gjort. Vänta! Timern, varför går timern? Klockan är nu precis 10. Den har slagit 10 och det innebär att jag har varit i den här poolen i 24 timmar. Yeah! Okej, jag ska inte vara en enda sekund mer. Nu drar jag upp den här poolen. Jag ska in, jag ska duscha varmt. Och just det, shoutout till mina nya medlemmar på kanalen. Bam, där har ni dem. In och supporta, ha det nu superbäst. Ni är bäst, kom ihåg det. Och som jag brukar säga, peace out! Nu går jag in och duschar!